Har du också vit tvätt som inte riktigt ser vit ut längre, utan snarare är gul eller grå som den här t-shirten här? Om du vill få den riktigt vit igen ska jag visa dig i den här videon hur du snabbt kan få den vit igen med saker som du redan har hemma. Vi ska använda ett litet knep för att göra gulnad tvätt riktigt skinande vit igen, utan att använda något speciellt blekmedel eller något annat. Jag ska visa dig exakt hur det fungerar. Du behöver en större hink och citronsyra. Jag använder vår egen citronsyra här. Du hittar länken till vår butik nedan i videobeskrivningen. Vi tar nu ungefär en matsked citronsyra per liter vatten. Vattnet ska också vara varmt. När vi har tillsatt all citronsyra kan vi röra om ordentligt igen och sedan ta det klädesplagg eller den handväck som inte längre är riktigt vit och som vi vill få vit igen och lägga det i hinken. Se till att hela klädesplagget täcks av vattnet. Sedan ska det hela ligga i citronsyran i ungefär 6-8 timmar. Det är bäst att placera hinken i duschen eller badkaret där ingen kan komma åt den. När tiden är slut häller vi ut vattnet, sköljer det väl och vrider ut det. Därefter måste du tvätta plagget på nytt som vanligt. Lägg det i tvättmaskinen en gång, tvätta det normalt, häng sedan upp det och låt det torka. När hela processen är klar ska du omedelbart kunna se att ditt plagg är mycket vitare igen, som det ska vara. Så om du har gulnade eller grå handdukar eller tvätt kan du snabbt få dem vita igen med det här tricket. Vill du veta varför du ska kasta 2 diskmaskinstabletter i din tvättmaskin? Se då till att kolla på videon som vi länkar till här. Jag skulle bli väldigt glad över en tumme upp och en prenumeration.